Ja, Therese, det blir 3-2 här i Lidköping. Riktigt skön seger. Vad säger du om matchen? Det blir en riktig kämpamatch och vi kämpar hela matchen igenom tillsammans med ett lag och alla springer för alla. Det är väl det som gör att vi tar hem de här 3 poängen. Hur skönt var det här efter debaclet i premiären? Det var riktigt skönt med vinst. Verkligen, det behövde vi. Och så motståndet, känns som de bjöd upp till ordentlig kamp. Ja, absolut, vi är riktigt tuffa och vi är inte riktigt vana att spela på gräs heller, så att det blir en utmaning det med, men jag tycker vi löser riktigt bra och kämpar på hela matchen igenom. Ja, som du säger så var de yttre förutsättningar med gräs och ganska kraftig vind. Hur var det att spela i det här? Jo, bollen studsade lite som den ville, men det är väl bara, om den studsar över, bara ta tillbaka den igen. Och du gjorde 2 mål, 2 första för säsongen, både dina och AIKs. Vad säger du om dem och känslorna kring det? Det är alltid kul att göra mål, det är självklart. Men det är en riktig laginsats idag, så det är därför vi tar hem den här vinsten. I ställning 1-1 så fick Lidköping en straff som Hanna räddar. Hur mycket säger du att det gav er kraft i slutet av matchen? Det var så riktigt mycket kraft tycker jag. Man kände bara hela laget bara bubbla upp och alla ville bara framåt. Nu ska vi ta det här. Det kändes verkligen.